Skulle det födas fler barn i Sverige med Sverigedemokraternas politik? Vi behöver föda fler barn i det här landet. Vi ser en kraftigt åldrande befolkning. Vi ser hur allt färre ska försörja allt fler. Och naturligtvis så behöver vi öka befolkningen. Hur många fler barn skulle födas med er politik? Jag tror inte att vi har gjort några sådana detaljerade beräkningar faktiskt. Hur många fler barn som skulle födas. Det viktiga tycker jag är att vi för en familjepolitik. Där ingen låter bli att bilda familj och skaffa barn av ekonomiska skäl till exempel. Finns något samband mellan det faktum att ni talar om behovet av att svenska kvinnor föder fler barn och att ni säger nej till aborter efter den 12:e graviditetsveckan? Det där är egentligen, kan jag tycka, två olika saker. Vi har väldigt höga aborttal i Sverige idag, 30-40 000 aborter varje år, och det tycker jag är alldeles för många, och det behöver vi göra någonting för att få ner. Sen tror kanske inte jag att det löser de låga födelsetalen, utan vi behöver föra en familjevänlig politik där man inte låter bli att skaffa barn av ekonomiska skäl. Så det är inte värnet om svenskarna och svenskheten som gör att ni vill sätta stopp för aborterna? Jag tycker att det är principiellt problematiskt att vi har 30-40 000 aborter varje år. Och det är väl ett problem i sig som man måste komma till rätta. Så svaret på frågan, är det så att ni vill värna svenskarna genom att sätta stopp för aborterna? Nej, det är inte någon orsak överhuvudtaget, vill jag säga. Betyder det att Sverigedemokraterna välkomnar fler barn även i muslimska familjer i Sverige? Ja, alltså, vi vill ju naturligtvis ha en begränsad invandring såklart, men om man bor i Sverige och har ett svenskt medborgarskap så välkomnar vi naturligtvis alla barn. Det viktiga är att barnen som växer upp i Sverige också får bli en del av det svenska samhället, och det däremot har man ju sett som ett... Så även om det blir fler muslimer genom att det föds fler muslimska barn så välkomnar ni det? I vårt samhälle så kommer människor, andra tredje generationens invandrare, att assimileras i det svenska samhället. Vi kommer att skapa möjligheter för människor som föds i till exempel invandrarfamiljer att bli en del av det svenska samhället, till skillnad från den regering som vi ser idag. Och då gör det ingenting att de här barnen växer upp i muslimska... Vilken trosuppfattning man har tror jag inte har så stor betydelse. Sverige är ett väldigt sekulariserat samhälle. Om vi ser till att det förblir så har det ingen betydelse.